Sömmodin, för exempel, och vi har ju då, vi har fått en man hit. Lite rovligare till Hamsun, syns jag, men det är rätt. Ja. Hamsun? Ja, Hamsun. Då kan vi för exempel finna, ja. Alltså, det har varit skrivet så mycket om Hamsun och Hitler. Det är intressant, det där med Hamsun och Hitler. Ja. Så då har vi funnit ut att hvis då för exempel det var en tolk, får en vara tolk. Ja, man har ju aldrig funnit ut vad som egentligen blev sagt. Det blev sagt, nej, och det är väldigt viktigt. Ja. Det springer detta här, vad blev egentligen sagt hos Hitler? Ja. Vad ville han? Han var ju döv, stackars. Ja, det han är hörte klart. Ju inte något. Nej, det är klart. Men vad skedde då Hamsun och Hitler träffade varandra verkligen? Ja, kan alltså, vi se, virkelig... da kan ju jag för exempel säga si ja. Att jag är, låt oss säga att jag har varit en gammal tolk då. Hans, ja. Hans-Jürgen Scheisse. Hans-Jürgen Scheisse, ja. Som är där från med en tolk. Ja. I SS Buchenheim, Berchtesgaden. Ja. Och nu är det... Jag har skrivit ett referat ja. Från Hamsuns samtal med Hitler. Jaha. Som då vill förklara det där med massa missförståelser med Hamsun och Hitler. Men det blir avdrivet med att vara andre. För andre typer, vars. Ja. Tyske engångsbriller. Ja. Gestapo-brillen. Vad är det för något idag då? Idag är jag överingenjör i det kungliga deutsche toalettkompanie. Och jag var i 1943 var jag tolk eller tulk i Hamsun i Berchtesgaden. Ja, jawohl. Und da kommt die ganze deutsche noch extra nach Hamsun und besuchte der Führer auf der Berghof. Ja. Und ich das was? Jag satt bak ett förhäng, en färhung. Und der hat ja auch Ursprungsgelehrte mit Referat von den Samtalen, so wie ich geerbt hat, mit in den Buch, so den danske Schreibsteller, Haar mit. Ja, er berichtet es. Also, Hitler sagte fast: Ja. Ach, halt die Hand in behagelige Flüttur, Hamsun. Ja, oder? Das war der Hamsun, aber dürfer. I Grimstad. Och på Bundeheimen går det ju icke an och få ett ulteppe. Så nu har jag fått det hit upp. Ja. Så sagt jag, då började Hitler förstå att den gamle man hörte dålig och var snill gehört. Ja. Så sa da Hitler, jag har läst Victoria. Ja. Det var han sån, Victoria Terrasse? Ja. Svarte han sån, das är Hitler. Willkommen hit in Berchtesgaden. Ja. Und Hamsun war also, men wem er die? Sie Hamsun. Hitler sagte so, jeg ser die Haare stief Knie, gamle Mann. Kann die Böde? So schwarte der Hamsun, der Knie des Knien, den Knies des Knies. Ja. Och så sagt da Hamsun att grunden till att jag kom hit jag kommer inte Goethes natt Goethe och Schiller skulle vart Hitler sagt da uppgitt auf die Rüschen men det är da ingen mening att jag mein Führer han sa det mein Führer sig själv ja. Mein Führer ska sitta här och höra på den gamle Tuls Hamsun avbryter den barten de har må du göra något med den är inte klädlig. Men nu har jag inte tid till att snacka med dem. De kan gå. Kom dem ut av mitt hus, säger Hamsun. Ja. Så säger Hitler, jag är som bor här. Så reiser Hamsun sig och sagt dem om det. Och det var samtal. Ja. Det var samtal. Ikke noe mer. Det är hela hemligheten om Hamsun och Hitler.